Hej och välkomna till Populärvetenskapliga veckan 2021. Mitt namn är Lovisa och jag är student här på Linköpings universitet. Idag är det ju då första dagen på den här fullspäckade veckan. Och förutom de här föreläsningarna som jag kommer presentera så har vi även en digital mässa där ni kan prata med studenter och studievägledare. Och länk till den hittar ni på Populärvetenskapliga veckans hemsida. Men här bredvid mig har jag då dagens och veckans första föreläsare, Karin Tonderski, som är biträdande professor i miljövetenskap. Har ni några frågor under föreläsningen så gå in på menti.com med koden 23 14 180 och ställ dem så kommer vi ta dem efter föreläsningen. Sådär, men då lämnar jag över ordet till dig. Varsågod. Tack så mycket. Jag jobbar som sagt på industriell miljöteknik och jag jobbar också på Linköpings universitets biogasforskningscentrum. Och där jobbar jag är väldigt intresserad av frågor som rör hållbar utveckling och framförallt det som handlar om gödsel och näringsämnen och hur vi hanterar det i vårt samhälle. Och det ska vara tema för föreläsningen idag. Den här rubriken kom väldigt lägligt igår. Det var en stor artikel i Svenska Dagbladet som handlar om just det som jag är jätteintresserad av. Så det var väldigt roligt att börja med det, tänkte jag. Göra lite reklam för att läsa tidningen också. Inte bajsmacka kanske, men just det här att göra biogas av gödsel. Och det är ett av temana på min föreläsning idag. Jag har tänkt ta upp 3 saker. Första lite grann om näringsämnen och varför det är så viktigt. Och sen gå in på det vi forskar om då. Och det handlar om vad finns gödseln i Sverige och vad gör vi med den och var behövs den. Och också om det finns synergier mellan olika sätt att använda gödsel. Det som gödsel, näringsämnen. Men också om man kan plocka ut andra värden av den och vad det då i så fall skulle betyda för människan och för miljön. Och börja med näringsämnena då. De är ju nödvändiga för att vi ska få mat. Och vi vet allihop att vi kommer att bli fler människor på jorden. Och prognoserna säger att det kommer att bli 11 miljarder fram till nästa sekelskifte. Och dessa människor behöver ju mat. Och ska vi få mat så måste vi ha gödsel. Och gödsel finns måste vi ha näringsämnen och näringsämnen finns i gödsel. Det finns också studier sedan tidigare som visar att vår fosfor, den delen av gödseln den delen av växternas behov som är fosfor, den bryts idag i mineraler och de mineralerna håller på att sakta men säkert ta slut och det betyder att priserna kommer att öka för den gödseln och det betyder i sin tur att maten kommer att bli dyrare. Och just nu ser vi också att vi har fått en plötslig prisökning på kvävegödslet därför att den görs bland annat av naturgas och naturgaspriserna har ju skenat lite grann på sistone. Vi pratar om elpris men det gäller också andra fossila bränslen. En negativ effekt av att vi använder mycket handelsgödsel och annat gödsel är att vi får övergödning i vattendrag och vi får övergödning i Östersjön. Och det handlar om att våra näringsämnen har hamnat på fel plats. Vi använder dem inte så effektivt som vi skulle kunna göra. Och det är det vår forskning handlar om. Därför att om vi använder dem rätt då hamnar de inte och gödslar alger i havet utan de hamnar istället på åkern och gödslar maten som vi behöver. Och vi pratar ju också om att vi på sikt kanske vill ha lite mer biobränslen till att driva våra fordon och vi kanske vill ersätta andra fossila material med biologiskt producerade till exempel bioplaster istället för fossiloljeplast. Så vi har ett stort behov av att få hög produktion på våra åkrar och i våra skogar. Och då har vi gjort en studie, en kollega till mig som har tittat på var finns näringsämnena och vad behövs de. Och de röda färgerna på den här kartan visar var näringsämnena finns i ett utsnitt av Sverige på en karta. Och de blåa visar var de behövs och de blåa visar var näringsämnena finns. Och i det här fallet har vi jobbat med just gödsel, stallgödsel från kor och grisar och höns och andra djur. Och vi har gjort det genom att samla in data från Statistiska centralbyrån på var gårdarna finns och vad som vi odlar på våra åkrar. Och sen har vi summerat den gödsel som gröna behöver och den gödsel som finns i stallgödseln och sett om det blir ett överskott eller ett underskott. Och då ser vi här på de här röda ytorna, det är de områden där det finns brist på näring i förhållande till vad odlingen behöver och de blåa är där det finns för mycket i form av stallgödsel då, som är mer än vad grödorna behöver. Och det här blir ju intressant för det visar ju då att det finns en obalans i Sverige
De här röda områdena är områden där vi har överskott på näring och de blåa är där det finns underskott. Och just den här bilden visar för fosfor. Och då ser vi att idag så använder vi ungefär 45% av fosforn som finns i stallgödsel på ett effektivt sätt i vår odling. Och det är ju inte riktigt tillfredsställande. Och summerar vi den här bilden för hela Sverige så har vi sett att de blåa staplarna här, de visar hur mycket gödsel som behövs, hur mycket kväve, hur mycket fosfor, det är P, och hur mycket kalium som är K då, som grödorna behöver, de blå staplarna, och de andra trefärgade staplarna visar hur mycket näringsämnen vi faktiskt använder. Och när vi summerar det för hela Sverige så kan vi se att vi använder mer kväve än vad grödorna behöver. Och den svarta delen av stapeln, det är den kväve som vi köper in utifrån, alltså mineralgödsel som då görs med bland annat naturgas. Och de bruna och de grå, det är de resurser vi så att säga har i landet och skulle kunna använda effektivt för att minska vårt behov av mineralgödsel. Och detsamma gäller fosfor, att vi använder mer. Vi använder inte den tillgängliga fosforn effektivt utan vi får köpa in en del handelsgödsel. Och det här är ju intressant, om man räknar ihop det här för hela Sverige så kan vi se att om vi kunde optimera användningen utav gödsel som vi har i landet, då skulle vi kunna täcka ungefär 82% rent teoretiskt utav den fosfor som behövs i jordbruket. Och vi skulle täcka ungefär 75% av det kväve som behövs. Och gjorde vi det effektivt så skulle vi då kunna minska den här importen utav mineralgödsel som delvis då är kopplat till fossila naturresurser. Men när man räknar på det här så det här måste ju då transporteras förstås från de röda områdena till de blåa områdena, och det kostar pengar, och gödsel i vårt lantbruk är ganska tungt, det innehåller mycket vatten. För den stor del är flytgödsel och det kommer ju då att bli ganska dyrbart, och när vi räknar ihop det här så kostar transporterna mycket mer än vad mineralgödseln kostar, eller kostade åtminstone när vi gjorde det här för ett par år sedan. Idag är ju priserna för gödsel högre och då blir det ju inte riktigt kanske 3 gånger mer. Men det är i vilket fall som helst betydligt dyrare än vad en lantbrukare då tjänar in på minskade utgifter för mineralgödsel. Och då ställde vi oss frågan, kan det här bli mer lönsamt om vi då först tar ut energiinnehållet i gödseln och gör biogas och säljer den som bränsle då till fordon för att ersätta då till exempel diesel och bensin. Och för att göra det då behöver man lite matte. Så om ni är intresserade av sånt här då så måste ni plugga matte. Så här är det en optimeringsmodell vi har använt för att försöka minimera transporterna. Och då har vi ställt oss frågan, hur många biogasanläggningar skulle man behöva av en viss storlek? Och var skulle man lägga dem för att kunna minimera transporten av den här gödseln till biogasanläggningar? Och sen ville vi ju ha ut näringsämnena till åkrarna, så då handlar det också om de transporter som krävs då för att dels köra in gödseln till biogasanläggningen och sen köra ut gödseln från biogasen igen till åkrarna då, och då till de här åkrarna som behöver gödsel, som alltså har ett underskott på gödsel. Det här blir, som ni kanske kan se på alla prickar och streck, ganska komplicerat. Det är mycket data som ska räknas för hela Sverige. Och därför behöver man ju då en modell för detta, en logistikmodell. Och när Nisse då, som ni ser här i bild, där han har kört sin modell, så har vi fått fram ett resultat, och vad visar då det? Om vi då plockar jag ut bara fosfordelen, och om man tittar på fosforn så kan man se att om vi från början använder ungefär 45% utav den näring som finns i gödsel idag i Sverige på ett effektivt sätt. Så om vi då lägger ut biogasanläggningar och kör in gödseln dit först, och sen ser vi till att biogasanläggningen då inte kör tillbaks den till ett område som har överskott utan skjutsar den vidare till områden där lantbrukarna faktiskt behöver gödsel. Då skulle vi teoretiskt kunna nästan fördubbla användningen av den interna fosforn som redan finns i landet, och på så sätt då kunna minska vår import av handelsgödselfosfor. Och detsamma gäller för kväve, att vi ökar effektiviteten, vi kan ersätta en större del av handelsgödselkvävet med internt cirkulerad gödsel.
Sen är vi förstås intresserade av att se vad kostar det här då? Det här är ju bra teoretiskt, det är sånt här som jag är intresserad av, massbalanser, kväve och fosfor och kalium och vart tar de vägen? Men man måste också se vad det betyder för samhället i form av kostnader och vad det betyder för miljön i form av olika typer av miljöpåverkan. Och då är det en annan kollega som har jobbat med den frågan och gjort det vi kallar för livscykelanalys för att titta på miljöpåverkan av det här. Om vi då börjar med att titta på vad de här transporterna av gödsel kostar om vi inte har en biogasanläggning, det är den vänstra stapeln, och jämför med den rödmarkerade stapeln eller den med en röd ram runt som då visar vad kostnaden blir om vi gör de här biogasanläggningarna, faktiskt skapar dem. Då ser ni att det blir ingen större skillnad när det gäller växthusgasutsläppen. Vi får en ganska påtagligt ökad energianvändning, vilket ju kan vara negativt. Och vi får ökade kostnader. Och det var ju tråkigt för vi var liksom ute efter att det skulle bli billigare då. För samhället och för företagarna som ska göra det här jobbet. Men tittar vi på vilka intäkter vi får från det här och vilka positiva miljöeffekter vi får, så kan vi se att om vi beräknar hur mycket positiv klimatpåverkan vi får av att ersätta fossila bränslen med biogas och ersätta den här fossilproducerade mineralgödseln med stallgödselkväve och stallgödselfosfor, så ser vi att de positiva effekterna, och det är den svarta och den blåa delen av stapeln, och nu är det negativt, men negativt är bra ibland när man räknar så här. Så då ser vi att vi får positiv effekt på växthusgasutsläppen netto, och den här vita romben. Netto så minskar vi påtagligt växthusgasutsläppen genom att göra den här åtgärden då, trots att vi ökar transporterna. Och vi får en minskad användning av primärenergi genom att vi ersätter fossila bränslen med biogas bland annat, och också ersätter den här mineralgödseln med cirkulerad gödsel. Och vi får också, vilket ju är kanske för en företagare allra intressantast, nästan plus minus noll vad gäller kostnader. Så att man kan, om vi tidigare hade ganska höga kostnader, som ni ser det på den vänstra bilden, så närmar vi oss nollkostnad när vi skapar den här biogasanläggningen och transporterar gödseln till en biogasanläggning innan den går ut på åkern. Och nu är det här en teoretisk analys för hela Sverige, men det här indikerar ju ändå att det här kan vara bra för samhället och bra för företagandet. Så att om vi ska dra några slutsatser då utav det här, så är det att göra biogas med gödsel har många fördelar. En fördel är ju då att den här biogasen som vi producerar kan ersätta fossila bränslen, och då får vi minskad klimatpåverkan. En annan fördel är att vi får en effektivare användning av näringsämnen, det är min hjärtefråga, och då minskar vi också importen av mineralgödsel, både kväve och fosfor. Och en tredje är att om vi tänker oss hela Östersjöområdet som ett system, så kommer vi då att cirkulera kväve och fosfor inom det systemet och inte putta in mer och mer kväve och fosfor utifrån. Och på sikt så kommer det att bidra då till minskad övergödning både i våra sjöar och i havet. Och ytterligare en fördel är ju då att vi får en minskad klimatpåverkan från att vi använder mindre mineralgödsel i jordbruket, och det är ju också positivt för en hållbar utveckling och bidrar då till de här klimatmålen som vi har satt upp i landet och i EU och i världen. Och sen är det ju intressant på en lägre nivå, med lokal nivå, att vi kanske kan skapa nytt företagande på landsbygden, och det är ju alltid intressant, hela Sverige ska leva, och att se till att det finns aktiviteter även på landet, och kanske mera jobb då totalt sett för Sverige i den här nya typen av produktionsanläggningar som kommer att växa fram om vi realiserar detta. Ja, det var lite utblick över den forskning vi håller på med, och med det vill jag tacka för att ni har lyssnat och hoppas att ni har ett batteri av frågor som jag kan få svara på och diskutera med. Ja, tack så mycket för föreläsningen. Vi har några frågor än så länge, men ni kan fortfarande ställa dem, så får du svara så länge du är här. Den första frågan är om Sverige någonsin kan bli självförsörjande på gödsel. Eller på återanvänd gödsel då? Ja, det beror på vilket gödsel vi pratar om, vilket ämne vi pratar om. För kalium så har vi redan idag ett överskott då. Och
vi kommer nog inte bli kanske 100% självförsörjande. Men ja, om vi utnyttjar alla möjligheter inklusive biologisk kvävefixering och så vidare, så skulle jag säga att det finns goda möjligheter att vi åtminstone kommer nära. Hur lång tid skulle det ta att komma till ett sånt här stadie? Det kanske du inte vet. Men... Vi har ju målsättningar satta i landet. Och vi pratar om 2030 som ett målår för att öka biogasproduktionen och cirkulera näringsämnena mera. Och EU har ett mål att minska importen av mineralgödsel som också ligger första steg 2030. Frågar du mig när vi ska kunna riktigt dragit ner på det här, så ligger det längre fram än 2030. Men jag kan inte svara på exakt, nej förstås. Nej, såklart. Men det finns ändå vi ser ändå att vi kan jobba åt det hållet. Ja. Just nu så är det en stor elektrifiering på gång politiskt. Om vi skapar mycket biogas i samhället, hur kan vi se till att den används? Jag skulle säga att vi har enormt behov av drivmedel. Elektrifiering och ökad användning av biogas som drivmedel finns ju ingen motsägelse mellan det. Vi behöver ju många olika drivmedel för att klara de här hållbarhetsmålen som vi har idag. Absolut. Biogas och el. Ja, men det var allt jag hade än så länge. Ni kan ju fortfarande ställa frågor på 23 14 180 om ni har någonting. Annars så får vi tacka så mycket. Tack själva.